Ja, strax ska, vill vi få upp alla vinnare här på scen för att vi vill ha era autografer på Wall of Fame och vi ska också ta vinnarfoto. Jag vill bara passa på att tacka alla medverkande, juryn, publiken där hemma och publiken här naturligtvis. Nu är ni bjudna till bords i festvåningen och sen är ni välkomna tillbaka. Då blir det mingel här med ännu fler journalistkollegor. Och då kommer också Mattsson och Helin ta plats igen i sitt lilla bås där. Det blir mer poddradio då. Och ja, medan partiet håller på helt enkelt. Så tack så mycket allihopa och välkommen upp med alla vinnare.